Jag är så otroligt pigg, glad, lycklig. Och jag försöker hitta något ställe där det är lite lä så att jag kan prata. Men jag får nog gå runt hörnet här. Det blåser så mycket. Här blåser det inte så mycket. Jag går emellan klipporna här. En liten gång. På Smögen. Jag har klättrat precis upp på klipporna för att se Holle 4. Men det blåser så himla mycket. Så Malenke blåser nästan bort. Alltså, det är, klockan är 8 på kvällen. Och jag har, och det var vilken dag då? Torsdag. Och jag har varit så trött. Så vansinnigt trött. Det har hänt så himla mycket roligt de sista 2 veckorna. Men jag har tagit ut mig lite. Så jag har inte orkat så mycket. Och ikväll, eller i eftermiddags, jag kom hit vid kanske 4-tiden, så var jag jättetrött. Men sen vid 6-tiden eller något så tänkte jag, nej, nu går du ut Annika. Och jag är så vansinnigt glad för att jag gjorde det. För jag får sån energi. Jag blir så glad när jag får gå runt och filma och fota. Alltså jag älskar verkligen det här. Och jag kom, när jag jobbade heltid så kunde jag ju vara helt slut efter en dag på jobbet. Eller ett dygn på jobbet eller något sånt. Och så kom jag mig ut med kameran och så blev jag ju bara hur pigg som helst. Jag hade nästan glömt det. För det har varit så mycket annat nu. Jag har inte haft riktigt tid till det här. Och det, nu känner jag vad jag har saknat det. Nu ska jag ägna mycket, mycket mer tid i sommar åt att vara ute och fota och filma. För att det här älskar jag. Jag är så glad. Och det är så vackert. Alltså, jag bodde ju min tonår i Lysekil. Och så är det inte så långt från Smögen och Kungshamn då. Jag hade jättemånga klasskompisar som var härifrån. Även om de bodde inackorderade i Lysekil på den tiden. Så jag har ju varit här. Men det är så många år sedan. Så jag känner nästan inte igen mig. Och det är så himla skönt nu så här på försäsongen. Det är inte supervarmt men det är inte jättekallt heller. Och det blåser rätt så mycket som sagt var. Och nu kom solen där. Vi har gått runt i 2 timmar nu. Jag är den enda svensken som bor här. 6, 7, 8, 9, 10 husbilar är vi nog. Och jag är den enda svensken. Det är holländare, tyskar, italienare. Alla möjliga. Så det lär väl inte finnas plats här på sommaren. På sommaren får man betala en avgift för att stå här. Jag vill bara säga att jag är väldigt lycklig. Nu ska jag gå in och vila mer. Lördag morgon. Jag är nyduschat. Jag har duschat i bilen. Även fast jag i natt har stått på en betald ställplats. Där det fanns dusch och toalett och sånt där. Men som vanligt så gillar jag att vara hemma och duscha. Jag åkte från Smögen igår. Begav mig till Lysekil. Tänkte att jag bodde hela min tonår. Gick i högstadiet gymnasiet i Lysekil. Tänkte att det kunde vara kul att åka dit. Men det blåste jättemycket. Och är det något jag inte gillar så är det vind. Jag har luva, keps och allting. Jag tycker inte om att få vind eller för mycket blås på mig. Sen var det, åkte jag till Valbodalens ställplats. Och där kostade det numera 260 kronor att stå. Även om jag ville välja bort el och
servicehus och allting sånt där. Och i den vinden, plus att det var jättemycket husbilar som bara rullar in hela tiden, tänkte jag, nej, jag vill inte det här. Och det börjar kännas som ett litet problem för mig. Så jag vet inte riktigt var jag ska ta vägen. Jag är lite bortskämd och vara att det inte är så himla många ute. Och så befinner jag mig i Bohuslän. Och Bohuslän är ju på, alltså det kommer jättemycket husbilar hit. Vilket jag förstår, för det är så vackert. Men det har ju kommit upp förbud. Och då är man hänvisad till de här ställplatserna. Som förstår det och tar betalt för det. Och det är ju inte riktigt som jag är van och vill ha det. Så jag, fast att inte högsäsongen har kommit igång, så lär jag väl få försvinna från Bohuslän. Eller jag ska det. Jag ska inte vara här i sommar. Men efter mycket letande fram och tillbaka, jag åkte till de ställen jag kunde hitta. Jag åkte på Skaftelandet, alltså åkte över från Lysekil med färjan. Och jag tänkte ner hos Fiskbäckskil, för där skulle det finnas. Där man fick stå 24 timmar gratis. Men det hade inte kommit igång, för det var försäsong där. Så där var det fullt av båtar. Så jag hittade till slut till denna ställplats jag har stått i natt och betalat 200 kronor med el. Här fanns det en fördel, man kunde välja bort elen och betala 170 kronor. Och det är sådana här ställen man kan boka. Kloster Marina i Dragsmark. Klosterruin och kyrka ligger precis ovanför här. Här var det, jag tror det är ganska nytt här. En lugn och skön plats som inte har så mycket annat än havet, en liten bit av havet här. Och en klosterruin här, som ligger här lite ovanför. Men det fick bli den stället. Och idag ska jag dra vidare söderut. Och jag kan inte riktigt lämna Göteborg och Bohuslän ännu, för att i min bok så har jag en del möten med journalister som är jättekul. Men så ett tag till får jag stanna här. Jag tror jag drar mig ner till mer gratisplatserna. Jag tänkte i alla fall visa den här ställplatsen lite, ifall någon inte vill hänga precis där alla andra är. Det är, ja, jag vet, 10-12 platser. Det är pyttesmå bryggor. Och ett litet ställe med båtar. En vik som går in. Rätt rått ställe, eller ruffigt, men det gillar jag. De håller på och bygger här. Man kan hyra kanoter och spela boll. Här bakom kan man tömma latrin, svartvatten. De har inte gråvatten, men det ska finnas på paddelbanan några hundra meter härifrån. Jag ska testa det sen. Kom, Link. Svartvatten, dricksvatten. Och det går att koppla bort slangen, säger jag. Det är bra. Låna sådana om man vill spela boll. Och dusch och toalett och sopsortering har de här. Där. Precis bakom en jätteklippa. Och det var skönt igår när det blåste så. Så kan man förboka via en hemsida här. Platsen här uppe efter berget är utan el. Och här nere är elplatserna. Psidan.se bokar man.
slår in den här koden och betalar 200 kronor om el. 170 utan. Det har varit ganska många bilar här i natt. Nu har det många åkt. Tänkte att vi tar en promenad. Solen värmer, men det är lite kyligt i vinden. Det är ingen, det är försommarvärme om man säger så. Och jag har gått några hundra meter då från ställplatsen. Jag ser ju bilen härifrån. Fint krattade grusgångar. Och den här vackra träkyrkan, dragsmarkskyrka. Det är ju pingstafton, så jag undrar om det ska vara bröllop här idag. Det är därför de har krattat så fint. Samtidigt så hörde jag på radio idag att pingst är tydligen inte den stora bröllopshelgen längre. Det är augusti som gäller nu. För att det är annandag pingst borta och att det är säkrare väder. Jag vet inte. Här inne i ruinen är det lugnt på alla sätt och vis. Det blåser ju lite mindre. Men jag får också alltid en känsla av att det är lite lugnare. Det är någon häftig känsla tycker jag att komma in i såna här historiska platser. Den här ruinen, det var ett kloster som jag inte hade en aning om fanns. Alltså jag har ju lärt känna klostren som är uppe i Skaraborg. Men det här är i Bohusland. Och jag gick in på Bohusläns museums hemsida. Och då ser jag att det här klostret grundades 1230, eller på det 1230-talet. Och då låg det här stället i södra Norge. Och det var en byggnad med 18 meter höga gavlar. 18 meter, det var rätt högt va? Och de levde på grund av gåvor och arv. Men med digerdöden så började svårare tider. Och under 1500-talet upphör klosterverksamheten här. Var väl då reformationen var om de flesta kloster upphörde. Men det här var ett av fyra kloster som grundades i medeltida Bohuslän. Det här tillägnades jungfru Maria och det hette Marieskogs kloster. Monasterium da Silva Sancte Maria. Det är något latinskt. Det var munkar från Jylland som hittade på det, eller grundade det. Och det var på uppdrag av kung Håkon Håkonsson. Ja. De håller ju på och gräver ut här, men jag vet inte hur länge de ska göra det, men är man i närheten och gillar kloster så kan man ju åka den här vägen. Det finns ju mer utgrävda kloster i Sverige. Vänta Malinki. Men är man här som sagt var så kan man ju ta en liten promenad hit. Runt omkring här finns det också någon blå led som man kan gå på 3,5 kilometer som jag inte har gjort och inte kommer göra. Dels för att jag inte har ro. Alltså, det har varit så vansinnigt mycket för mig de senaste veckorna. Roliga, roliga saker. Men jag är fortfarande inte riktigt återhämtad. Jag har varit mer trött än jag kan komma ihåg att jag har varit på
vansinnigt länge. Så jag tar det jättelugnt, även om en promenad, precis som det var i Smögen, ger mig energi. Så har jag inte riktigt ro i kroppen och gå på leder som jag dessutom alltid går vilse på. Ja, nej, det här med att ta slut på sina krafter, det är inte att leka med. Och nu kände jag att jag nog har varit på gränsen igen. Ja. Fördelen idag är att jag känner det. Jag kör inte på. När jag märker det här att oj, nu är det. Jag tappar fokus, jag tappar minne. Jag orkar ingenting. Så känner jag de tecknen, eller när jag märker att det är så, så slår jag väldigt på bromsen. Och det har jag gjort nu sen, ja, jag vet inte, hela denna veckan i alla fall. Det är ju lördag idag. Sen i onsdags i alla fall. I tisdags var jag nämligen på ett jättespännande event med boken. Det är mycket med den nu som är så kul. Förlaget, de satsar verkligen på mig. De tror på boken. Även om vi har helt olika förväntningar av vad jag kommer sälja. Alltså, de tror. De har väldigt blygsamma förväntningar. Men jag har en helt annan tro och förhoppning. Ja, men jag fick i alla fall träffa alla bokhandlare, eller väldigt många, 108 stycken, ifrån Ugglans bokhandel. Och var på scenen och presenterade boken ihop med fem andra, eller vi var fem författare som är valts ut utan Nordstedt att vara där. Det var liksom nyp mig i armen moment. Ja, Denise Rydberg var där. Alltså, jag och kända författare. Åh, det är så galet. Men efter tisdagen i alla fall, och det var ju jättekul. Men det var väldigt länge. Middagen höll på till 11:30, eller då gick jag på kvällen. Då hade vi precis fått efterrätten. Det var en utdragen och lång middag, men trevlig. Sen dess har jag inte gjort många knop. Och jag tänker fortsätta med det och ta det så här lugnt fram till onsdag. När jag har nästa möte med några journalister. En journalist och en fotograf ska åka med mig till dem en dag. Det var väl kul. Och sen, ja, det blir lite lugn nu mellan de åtaganden jag har. Och så ska jag försöka hitta fler ställen där jag kan få lite ro. Nej, Malenke och jag ska gå tillbaka och plocka ihop oss. Och dra lite söderut. Åka över vackra, vackra vägar. Här på Skaftelandet. Orust och Tjörn. Och ner. Så nu packar vi snart ihop.